Programmet presenteras av Fritid och Vildmark, iFish, Wiggler, Noroland och Gasoltuben. Nu är det dags. Vi är sjukt taggade, spända inför vad som stundar. Ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt. Ja! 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 Det här är ju första Ice Bite som går av stapeln. Ja. Det känns som vi är i rätt element. Det går för stort. Det går för stort. Inte för mängden, utan det går för stort. Hej och välkomna till Ice Bite, isfisketävlingen i norra delen av Sverige där Two Hunters, Bollstafiske och rödingfrossa ska göra upp och vilka som egentligen är de bästa rödingfiskarna. Vi heter rödingfrossa av en anledning. Så Ja, det är ju... precis. Tävlingen kommer pågå under 3 dagar. De 2 första dagarna fiskar lagen på sina hemmavatten och den 3:e avgörande dagen sker på ett gemensamt fjällvatten. Det här kommer bli något utöver det vanliga. Nu kör vi! Åh, jag fick rysningar! Jag fick rysningar! Reglerna i denna tävling ser ut på följande vis. Man kan totalt plocka hem 3 poäng per dag, där de 3 tyngsta fiskarna ger 1 poäng, största fisken ger 1 poäng och flest antal fiskar ger 1 poäng. Vi ska väl inte säga att vi är allt för skakis. Nej då, nej, nu känns det ganska Jävlar, bra. vi kommer få äta upp där sen. Det blir bra. Under första och andra dagen kommer lagen att fiska på valfritt vatten nära deras hemmaorter, vilket kommer ge en bra utsträckning genom hela Norrland. Skiljer sig fisket genom de olika landskapen när det kommer till huggvillig fisk, antal och storlek. Nu har det blivit dags för lagen att bege sig ut och försöka ta hem årets första upplaga av Ice Bite. Vi är grymt taggade. Planerna har smitts och vi är redo för 3 långa dagar. Och i många vatten är det svårt att ta alla 3 poäng här. Och vi känner att vi kommer börja stort. Vi kommer gå all in, stor fisk första dagen. Och chansa bara. Lite färre napp, det finns ju givetvis mindre rödingar också. Men försöka få ett fullt papper och få en riktigt jäkla stor. När vi kommer ut på sjön då, hur tänker vi då? Ja, vi börjar med borra upp bara. Ner med grejerna, känna av djup, var så är vi? Och så bara leta om vi tittar nå. Det är viktigt. Försöka lokalisera, försöka arbeta oss till fisken. Istället för att sitta och långdra bara, utan det är aktivt fiske, bara vidare söjda, bara för att ställa. Vad tror vi om motståndet, Joel? Jag är inte minsta rädd, är jag inte. Men rödingfrossa känns farligt. Både på namnet, trivatiten de har, specialiserade in på rödingfiske och de fiskar uppe i fjällvärlden. Ja. Och det gör mig orolig. De har säkert deras jävla småpölar eller stor mega jävla hård med att fiska. Simson och henne. Bolsa fiskar är inte minsta rädd. Får de en fisk, det är jag impad. Det ni ser här nu kallas för Two Hunters. Ja. Men vilka är vi, Joel? Vilka är vi? Ja, bra fråga. Vi är jag kommer inte säga medelålder, vi är långt från medelålder. Fisket och jakten har ju som varit glöden genom livet och man har ju haft det runt husknuten, vi är uppvuxna på landet. Det är ju sjöarna har ju alltid varit närmare än grannarna. Och som är släkt och genetiska drag så har det blivit just den fronten vi har hamnat på. Joel har fått en alltid för stort kraniemått och jag har fått små händer. Allt genetiskt. Ja. Nej, men det är sjukt spännande. Vi möter grymt bra rödingfiskare och ja, men vi ska spöa dem. Ja, det är klart som fan. Jag vill aldrig förlora en tävling. Ja. Nej, men det blir lätt. Men jag tänkte vi lägger ändå bara ut det ska ni få se så att det känns som jämnt. Så jag övar jag nog med. Dag 1, nu är det morgon. Och vi har snackat lite så här vilken taktik vi ska ha nu för att öka chansen att Ja, så det har ju gjort att vi kommer dela på oss idag. Ja. Vi ska prova
2 olika sjöar helt enkelt. Jo. Vi är uppe på Kalfjället och väderprognosen är väl sådär. Det blåser en hel del idag. Jag hittar lite lär nu, men... Så du ska ju egentligen hoppa om i lite andra kläder. Ja, så ska jag skida. Lite snärtigare kläder, sen blir det att skida 12-13 kilometer. Ja, vi känner väl oss ganska optimistiska. Förutsättningarna är väl helt okej. Nej, men nu har vi inte tid att snacka om det. Nej, nu måste vi dra. Nu drar vi. Tjena! Tjena! Tjena, tjena! Jaha. Ja. Det är vi som är Rödingfrossa. Och det är vi en av lagen i Icebite 2024. Jajamän. Förhoppningsvis vinnande laget. Ja. Eller förhoppningsvis vi är den vinnande laget. Det är jag som är Lukas. Och det är jag som är Nelson. Vi är 2 medelålders män från Kiruna. Ja, 40 plus ska jag säga. Ish. Ja. Prata inte ålder. Nej. Men ja. Ja, Nelson banga. Vi tar en för laget och så får vi helt enkelt... Nu är det esset i rockärmen. Vi måste prova. Så är det. Där ska vi upp och där ska vi ner. Det blåser. Men ja. Vi är hårda killar. The hard ones. Hej alla Bollsta fiskefans, och är ni inte Bollsta fiskefans än, då kommer ni bli det när ni ser oss ta hem den här tävlingen. Alltså vi fiskar ju på ganska olika vatten, vi är ju ganska långt ner här i Sverige medan Kirunaborna har ju kanske fler rödingvatten. Men nu har vi scoutat ut ett riktigt hett vatten som innehåller grov fisk. Så vår plan är ju att försöka ta den största fisken de här dagarna, då får vi i alla fall 1 poäng. Sen kan vi ju kanske få några till och då ligger vi bra till i den här tävlingen. Det går på få och stora. Precis. Det går inte på små sill och lake som de där uppe gör. Nej, de får nog dra de här sniperna så tar vi de här riktiga monsterfiskarna. Så det är planen. Nu startar vi fisket. Dags. Skrämde du bort allihop? Vi är 2 killar från Västernorrland. Det är lite längre ner i Sverige än de andra killarna vi ska möta i den här tävlingen. Men jag tror ändå att vi har bra chanser. Vi har scoutat ut ett bra vatten som innehåller stor fisk. Och det är vår taktik i den här tävlingen, att dra stora fiskar. Det går för stort. Vi går för stort. Inte för mängden, utan det går för stort. Okej, då blir det dags för pimpelfiske. Och vi kommer ju sitta i samma hål, så att vi kommer köra lite varierat bete. 1 för att locka, kanske 1 för att få dem att hugga. Här. Ett sånt här ska jag rigga upp. En Apollo. Tänker jag börja med. Här har vi lite att välja med. Här har vi lite upphängare, lite insektsliknande beten. Sen har jag lite mysker här, och vad jag vet i den här sjön tidigare så har ganska klara färger fungerat bra. Så jag kommer köra med Resins romkornet, gul med orange prick. Kommer börja med den, knyta på den på en Apollo. Jag tror att det kommer vara det som gör susen. Så där hörni, startskottet har gått. Vi har isat upp hålet här. Drog ut på tiden så vi är 51 minuter sen. De andra har säkert hunnit fylla pappret. Jag skulle inte behövt säga. Men det här är värt det. För vi vet att i den här sjön går en riktigt stor fisk. Och de är svårlurade. Vi har dels dåliga förhållanden. Det är sydliga vindar, högtryck och... Dålig månfas. Precis, det var den dåliga månfasen jag sökte. Det rörde sig här nere, så det är spännande nu. Man är lite nervig. Får vi in en stor röding så ser vi dess beteende. Så det är lätt och fort att byta grejer. Bara vi har han inom så här 1 meters avstånd. Så vet vi nu när det är dags att börja sätta på något annat än kanske Apollon och Maggot. Börja köra några vibrationsbeten, för att i den här sjön mycket småfisk i växtligheten. Och de här stora rödingarna, de börjar gå över till den födan. Ja, vi får se vad som händer, men vi är ute efter stor fisk. Och ja, vi får hålla tummar. Ja. Fylla pappret och en riktig bjässe. Ja, vi måste ju fiska i kapp 51 minuter nu. Eller typ 55 nu. Jaha, sorry Joel. Okej. Blåser lite vindigt men jäkligt fint väder. So, there's the guys behind me. Ja. Japp, så är det. Ibland så är man lite korkad. Men förhoppningsvis så är belöningen stor. Så ja, vi får se. Nu ska vi fortsätta skida.
Så nej, men alltså, jag tror det kommer bli en jämn kamp. Men vi kommer ju stå där i slutet som segrare. Ja, såklart. Jag är ju... ödmjuka som... Vi är ju som sagt ödmjuka och vi går inget annat för en seger. Nej, alltså annars hade vi inte varit med. Nej. Vad tror du då, Johan? Vad tror du om de andra lagen? Vad har de för planer idag? Jag tror de andra, de är stressade. Jag tror de går och bara matar och borrar överallt. Sätter ner grejerna, sitter bara och så sitter de och bara känner. Nej, och så bara borra. Jag tror de kör så. Vi kör långsiktigt vi. Ja. Jag tror det är som är plan. Vi sitter ju stationerat på ett ställe vi vet är bra. För att göra det här möjligt så behöver vi ju ett ställe där det inte är så mycket växtlighet. Och de stora fiskarna vet vi rör sig i växtbältet som vi har några meter bort här. Men de rör sig ganska mycket i den här lilla sjön och är grund. Så att det finns som inget riktigt hotspot. Så det gäller bara att ha tålamod helt enkelt. Och vi hoppas på en riktigt stor fisk idag. Vi vet ju att det har fångats tunga kilon här. Ja, alltså kolla. Vilket väder. Solen och det snöar typ samtidigt. Vinden har avtagit så det är jäkligt nice väder. Hade en riktigt stor i hålet som var på och bara tog en provsmakning lite försiktigt. Han var riktigt stor. Ja, Lukas var aningen frustrerad. Han har ju tappat två fina rödingar. Så ja. De där mothuggarna sitter kanske inte riktigt bra. Så, men det är ju så när det är tävling. Tävlingsnerverna kommer fram. Och blir man lite ivrig alla gånger. För såklart, vi tävlar ju för att vinna. Det är väl det enda rätta. Och de där som säger men deltagande är det viktigaste, det är bullshit. Det är bara losers. Ja, men jag kom i 2:a och jag kom 3:a. Ja, men 2:a är ju ändå första förloraren. Så det är ju... Det är typiskt. Kameran hänger sig när man får fisk och när man drillar. Jag trodde att den höll på att spela in. Den spelade in. Men så de här jävla kamerorna, de strular. Men det var en sån här röding. Vart det ju. Så nu får vi se till att dra en till. Och förhoppningsvis få med drillningen. Och de här jävla kamerorna, de blir frustrerade. Och det är en fin liten fisk. Men jag såg den på lodet, jag såg den komma. Jag var ner och rörde i botten. Och så fort jag rörde i botten, då kom den. Men det är en stor sjö, det finns gott om fisk. Men det gäller bara att lura upp det. Jag fick åtminstone upp min. Lukas, han tappade 2 av sina. Så. Vi ska visa Bålstafiske och Two Hunters hur man fiskar röding. Sen har vi kanske lite andra förutsättningar, men man väljer var man bor i landet. Så. Rödingfrossa inleder starkt och tar ledningen i tävlingen direkt. Men nu verkar de andra teamen också ha hittat fisk. Ja, de bara dum. Kommer de hit nu? Vi kanske har lockat hit dem nu. Hela spö, jag hade satt spö så här så jag hade det still. Och så såg jag hela spötoppen bara bonk och åkte ner. Det var gått en halvtimme. Du, ditt spö! Vad gör du? Man kan. Du hittar ju bara på, du har inte alls fisk. Nej, såg jag här. Dum. Vad fiskar du för små fisk? Spigg? Jo. Mhm. Ja. Nej, jag gick ner. Han högg som fan. En öring, det är den som har varit på. Nej. Ja, det här vinner man inga tävlingar med.
Och de gills inte ens. Nej. Men roligt med en öring. Släpper tillbaka, lille man. Hämta kusinerna. Ja, fan då. Trodde det var en röding, ja. De kommer. Vi har sett grymt mycket insekter. Men nu har Joel börjat virga runt ställena här så att vi arbetar lite mer effektivt. Han fiskar runt tältet här, försöker lokalisera fisken. Jag sitter kvar här och försöker locka hit dem till det stora hålet. För får vi bara en fisk in hit så är det större chans vi får den att hugga. Eftersom man kan se fiskens beteende. Nej, men som Jonte sa tidigare att vi chansar på att sitta i det stora. Satt där länge, satt och wastea tid. Tänkte hänga ut. Borra upp en hel del hål här runt nu. Gått mellan hålen och testa. Ett hål jag borrar längre in. Jävla välde upp. Jag tänkte, vad fan är gräs först? Ja, började rensa och se jag började kryp, jävla lätsöjn. Då var det ju massa baggar. Så mat tror jag fisken har i den här sjön. Som är för oss en liten nackdel, för jag tror det kommer bli svårt. Vi fortsätter att bara försöka lokalisera fisken nu. Att inte visa för mycket tid på samma ställe utan bara försöka hitta något. Jag tror de andra, de är stressade. Jag tror de går bara och matar och borrar överallt. Vi kör långsiktigt. Jonte, han har precis borrat lite. Och vi kämpar på här. Tiden går och jag känner faktiskt stress. Jag brukar vara kolugn i alla lägen. Men jag känner stress. För rödingfrossa, de känns som några jävla smart. De som har specialsjö, de har vinklar, de har vrår. De vet exakt vart de ska. Och här sitter vi. Professionella gäddfiskar. Och allt annat som jag är. Men röding vet jag fan alltså. Jag tvekar på mig själv. Tyst. Vill inte prata med dig just nu. Ja. Så jag märkt att jag och Jonte börjar bli ovän. Det är inte bra. Nej, vi ska samla oss. Nu är vi på nästa ställe. Det är nog en ganska grund vik det här. Men vi tror ju att fisken kan gå här. Och för att locka hit dem så brukar jag dunka betet i botten så det rörs om där under. Förhoppningsvis kan du ju kanske locka till sig fisken. Nu har jag någonting här. Han var på blinken. Nu. Nu är någonting på. Nu har jag. Röding! Röding! Där kom det! Men snyggt! Nu kom första rödingen efter typ 2 timmar. Halva dagen har gått. Nu satt vi grunt här. Jag trodde ju på den här viken. Alltså typ i hålet högg den. En riktigt fin röding. Hur länge hann du sitta här? Det var ingen länge. Nej. Nu ska vi snabbt väga den här då. Blöt vi ner 1 kilo blankt. Det är blankt 1 kilo. Det är kilofisk ju. Fan så bra. Nu har vi vägt den här då. Riktigt fin röding. 1 kilo röding. 1 kilo stark röding. Nu ligger vi bra till, alltså bra start på den här dagen. Vi vill ju få en fisk, det har vi fått nu så nu är det bara att öka. Nu är det bara plus. Det är plusgrader idag, typ 3 plus. Så att den här kommer ju klara sig om vi släpper tillbaka den här lite fort. Försöker vi vara lite snabbare. För det här är ju bra gener att ha vidare i sjön. Så. Hejdå! Snyggt Mackan! Va? Bra start! Fan så härligt. Bollstafiske knappar nu in på rödingfrossa och med exakt samma vikt ligger lagen nu på samma poäng. Men tyngre går det för Two Hunters. Så här vi står här ute nu. Joel filmar under isen, försöker hitta rödingen och det är ju fisk i hålen.
är det. Men otroligt svårt att få dem att ta. Jag och Jonty, alltså, vi måste tänka om nu. Tiden går och vi måste helt och sagt tänka om. Alltså vi måste gå på känsla. Tänka helt nytt. Bara gå med borren, bara känsla. Blunda medan man går och så bara se ner när man känner, här står en fisk. Någonting drastiskt måste göras om nu. Nu är det så här att Jonty har bestämt, han har haft alla planer. Går så helvetes tungt och vi har runt 50 minuter på oss. Och jag har beslutat, det här är mitt beslut helt och hållet, att vi far till nästa sjö. Sjön ligger inte alls jättelångt ifrån, så det blir bara packa på borren, packa in spöna, maggot, allt det vi behöver och så bara föra brass till sjön och så få där då, hoppas vi. Så. Hopp! Yes! När jag kom tillbaka när jag skulle återansluta och såg att det hade varit en fisk det sista som hände, så bara släppte jag ner och sen bara small det. Wow. Vilken täckning på den. Alltså sjukt fin. Vi har ju borrat här och kollat efter djup, så gick jag och gjorde ett till. Och när jag kom tillbaka, då hade jag haft deepern här, då, när jag skulle återansluta på telefon, då såg jag att det hade varit en fisk under. Så sänkte jag ner och så dunkade lite i marken och då steg den här, då bara small det direkt. Vilka rödingar vi har fått idag. Jättefin. 775 gram. Bra start! Nästan 7,8, nästan 8 hektar. Bra start! Fina fiskar. Alltså det är helt stört. Jag kan säga, nu får de andra lagen passa sig. Ja, Nu är vi farliga. Det här är en av de finaste röda jag har fått. Bålsta fiske fortsätter dra fina fiskar och leder nu tävlingen. Sådär, typ 30 minuter kvar, det tog lite längre tid än väntat hit. En kälke som samlar på sig typ tonvis med snö. Oplogade vägar. Nej, i alla fall, nu är vi framme och 30 minuter, bara borra, ner med grejerna och dra upp fisk. Nu kör vi. Som ni ser, Jord börjar borra. Den här sjön är egentligen bara en smal tarm i samma vattensystem. Bara en smal tarm, så att ja, vi får se. Jag vet att det här stället ska vara lite djupare och här har vi också fått bra. Inte samma storlek, men eftersom det är samma fiskar så bör de simma här. Hade du dit nå? Ja du. Jo. Byter hål här. Nu, fish on! Fish on! Yes, yes, yes! Woho! Bara några minuter kvar. Han är ganska lång. Han väger inte så mycket, men wow hörni. Vilken vacker röding. Inte någon mega size, men vi har fisk på pappret och jag är överlycklig. Ska vi releasa den här fina? Kom igen Joel, 7 minuter. Two Hunters får till slut utdelning och drar upp en viktig fisk som gör att de nu är med i tävlingen igen. Men med 7 minuter kvar av förmiddagen kan allt fortfarande hända. GoPro-tagning. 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 Hitogång. Ja. Det här är
fucking rod. Dogs! Jag knäckte spö! Det är vad man kallar mothugg. Inte den största, men den var jäkligt vacker. Oh. That's where we came for. Ja, sista minuten rödingen. Vi var på väg att plocka ihop. Rödingfrossa levererar den sista minuten fisk och skapar spänning ända in i det sista. Lagen har nu fiskat halva dagen och ställningen är otroligt jämn inför eftermiddagen. Ja, vi har fiskat 4 timmar, vi hade en seg förmiddag. Vi fick riktigt kämpa efter fisken. Jag vet ju att vi ligger nog steget efter. Man brukar få mer fisk än vad vi har fått på de här 4 timmarna. Men vi har lokaliserat fisk och nästa vecka då kommer ni få se oss nöta på. Fortsätta nöta på. Här har vi haft fiskkontakt i den här nya sjön. Kom igen nu. Nu kör vi. Nu har vi fiskat här på förmiddagen och haft sjukt nöjd med fisket. Vi har ju fått fina rödingar och vi sa ju det. Vi är ute efter storleken och antalet det kommer vi inte plocka. Men vi har ju lyckats få fisk och de har ju varit fina så att vi ligger nog bra till. Jag vågar inte säga för mycket men jag tror att vi ligger bra till. Helst 2 på en hel dag. Nu har vi fått 2 på en förmiddag så vi ligger bra till. Nu har vi eftermiddagen kvar och nöta upp någon ännu större fisk. Så vi ses i nästa avsnitt. Yes!